Jag har ju nämnt det här med hookar i eh, några exempel tidigare, men vad är en hook och eh, hur funkar en hook? Dags att eh, prata lite mer om just hur hooks funkar. Så om vi börjar med att titta på vad är en hook för någonting? Jo, om du skriver ett plugin eller en widget eller ett tema vad du än gör som programmerare på en wordpress sajt så vill du kunna detektera saker och ting. Med hjälp av dessa hookar så kan du detektera en händelse och göra någonting när den här händelsen har liksom inträffat. Man brukar säga att det finns två stycken typer av hookar som är action -hookar. En hel drös olika actionhockar finns när det det är då som det är då man ska det är då man gör någonting om någon händelse inträffar som är av typen action så vill jag göra någonting. Den andra typen den andra så att säga familjen av hookar är olika filterhockar och en filterhock är också en händelse som inträffar fast den händelsen har mer med att transformera eller att förändra någonting att göra. Om vi tittar lite grann på hur många hookar som finns i Wordpress så för varje version av Wordpress som tillkommer så finns det många, många nya hookar som man kan använda sig av. Om vi backar tillbaka bandet till nästan tidernas begynnelse. Första releasen utav Wordpress är redan där så var man uppe på 39 stycken hooks. Eh, antalet hooks har ökat och ökat och ökat. Nu har jag inte data efter version 5.1 men om vi extrapolerar lite grann så ser vi ungefär hur många stycken olika hookar som finns i varje version utav Wordpress. Så antalet hookar i Wordpress är jättemånga och man kan hocka på i princip alla händelser som kan tänkas inträffa på en Wordpress-sajt. Vi börjar att titta lite grann på den första typen av hookar. Den första kategorin av hookar som är då action-hookar. Så en actionhook är att vi detekterar att någonting specifikt har hänt. Och vi reagerar på det där. Exempelvis så här. Vi har en action hook och den hook som vi vill hooka på är den här user register. När händelsen user register inträffar vill jag köra funktionen mitt plugin Welcome email. User register är en av de första hookarna som kom naturligtvis och det är en händelse som inträffar när någon registrerar sig på en sajt. Låt oss nu säga att för varje ny besökare eller förlåt för varje ny person på min sajt som har registrerat sig. När det inträffar så vill jag att skickad välkomst mail till den här personen så det vill jag knoppa ihop. Jag använder hooken User register för att eh, skapa mig en funktion som jag kallar för eh, mitt plugin Welcome email och eh, tanken är att jag i den här funktionen då eh, tar reda på vad är det för användar-id med hjälp av Get user data. Sedan så genererar jag ett eh, mejl med en viss innehåll. Jag säger att e-postet eh, e ska skickas till jag frågar informationen om om vad det är för e-postadress som är angiven. Det blir mottagaradressen. Jag definierar en subjekt och i det här fallet ett väldigt kort meddelande och sen använder jag funktionen vp mail för att skicka iväg det här mejlet till en viss mottagare med en viss subjekt och med ett visst innehåll. Innehållet kan jag naturligtvis göra betydligt mer invecklat än så här. Jag kan ha ett långt HTML meddelande exempelvis som jag skickar iväg. Det är helt bara ett mejl som jag skickar iväg. Om du vill testa det här så observera att det funkar inte från exempelvis webbkursservern att skicka mejl. Webkår är en av den absoluta majoriteten av servrar på internet som inte får lov att skicka mejl. Eh, vi har brandväggar och de flesta ISPR har brandväggar som helt sonika blockerar användares möjligheter att skicka mejl. I det här fallet så är det ett vanligt snällt mejl som kan gå iväg av en god anledning så att säga, men en eh, stor del av alla mejl som skickas är av typen spam. Så för att inte en server ska bli utsatt som att bli spamrobot så blockerar helt Sonica de flesta mejlleverantörerna möjligheten att skicka mejl. Nu finns det sätt att komma runt det här. Det finns, hör och häpna, plugins till Wordpress som gör att jag kan använda mig av någon annan mejltjänst. Exempelvis är det väldigt populärt att man installerar ett plugin som gör att jag kan använda mig av Gmails mejlservrar mail och då kan jag få det här att fungera. Som standard dock, mejlwebbkursservern får inte lov att skicka mail. Det där var en hook som vi tittade på. User register heter den där hooken. Det finns många, många fler hookar. Eh, alldeles för många för att nämna, men vi kan väl ta och titta på några action hookar i alla fall. Till exempel plugins loaded som är en hook som inträffar när alla plugin har laddats in. Init är också en eh, en hook som inträffar när större delen av sidan har laddats in finns några hookar som vi kommer att använda oss av när vi gör teman och det är hookarna wp_head och VP footer som är två hookar som vi skriver ut när header delen av webbsidan är utskriven och när foterdelen delen är utskriven. Anledningen till att vi vill markera i vårt tema när head delen är färdig är helt enkelt den att Wordpress har säkerligen några taggar som Wordpress vill lägga till sist i headern. Så eftersom Wordpress då med hjälp av den här hooken får reda på när temat i sig är färdig med sina head-saker så vet Wordpress att efter det här är temat färdig med sina header-grejer och nu kan jag lägga till mina så att säga som har med Wordpress att göra. Så det finns många olika hookar och många av hookarna är fullständigt nödvändiga att använda sig av och vissa är otroligt praktiska att använda sig av. Det var action hookar det. Nu kommer vi till nästa kategori av hookar som är filterhockarna. Filterhockarna använder vi för att på något sätt manipulera eller transformera den informationen som är tänkt att komma ut på skärmen. Det är ju inte alltid som vi vill använda hookar för att kunna göra något specifikt så sätt utan i många fall så vill vi använda hookar för att på något sätt transformera för att lägga ett filter helt enkelt på de sakerna som kommer att komma ut på skärmen. Jag tänkte vi tar och kikar lite på ett exempel på hur det funkar med en filterhook. Till exempel här har jag gjort en filterhook. Jag vill filtrera på en hook som heter the content. Ni vet, the content är den som helt enkelt skriver ut innehållet som en bloggpost har exempelvis. När händelsen the content inträffar vill jag köra något som heter mitt plugin filter content. Vad gör den där funktionen då? Vi kan väl titta. Mitt plugin Filter Content får som indata en text. Den här texten är den text som helt enkelt ska skrivas ut som innehåll i den här bloggposten. Det den gör, den här funktionen, är att den använder en POP-funktion som heter strReplace eller String Replace. Och det String Replace gör är att den letar i textmassan som utgör inlägget efter ett ord som är drupal och se till att substituera det mot nästa sak som kommer till String Replace funktionen, nämligen Wordpress. Det här sparas undan i variabeln text. Så det pluginet i det här fallet gör, det mitt filter gör, är att eh, hooka på händelsen att eh, the content ska skrivas ut. Den letar igenom all text som finns i the content. Och har någon skrivit ordet drupal i en, ett inlägg eller en post eller en sida eller vad det nu kan vara för något. Har någon skrivit ordet drupal så byter vi helt sonika ut det ordet mot Wordpress. En bra sak att veta är att de här filterhockarna transformerar saker och ting. Innehållet i databasen kommer alltid att vara original så att säga. Så även om någon har skrivit en bloggpost och jag byter ut alla förekomster av Drupal mot Wordpress så kommer innehållet i databasen fortfarande att innehålla ordet Drupal. Det enda jag gör är att jag transformerar det som kommer ut på skärm helt enkelt så databasen ändrar jag inte på helt enkelt. Det var filterhockar det. Vi har ju tittat på filterhocken The Content. Det finns naturligtvis många till. Tänkte att vi skulle ta och kika på några utav dem. The title är ett filter som jag kan lägga på titeln på sidan. Kanske vill jag att titeln på sidan ska vara något speciellt. Kanske vill jag ersätta bara namnet på sidan med att dessutom innehålla namnet på sajten och det och det och det och kanske dagens datum och så vidare. Då är det ett bra ställe att ändra på med hjälp av ett filter på titeln på sidan. Jag kanske vill eh, lägga till någonting i body eller transformera någonting som ligger i body. Ja, då finns det filter för det där. Kanske vill jag lägga ett filter på kommentarer. Det är inte helt ovanligt att man lägger filter på kommentarer som till exempel eh, blockerar ut vissa ord ifrån kommentarer och så vidare och så vidare. Så filter använder jag för att transformera saker och ting. Tänkte vi kan ta och eh, kika på lite grann hur det går till när vi gör en widget. Vi kommer att kika lite mer på det här alldeles strax, men jag vill nämna redan nu i alla fall att eh, när du gör ett plugin och det här har vi nämnt i alla fall eh, lite tidigare att eh, när du gör ett plugin se till att grunden som du bygger ditt plugin på är en stabil grund. Att du låter pluginet finnas och existera på användares hårddisk på ett sådant sätt att det inte krockar med andra plugins och så vidare. Exempel på en header av ett plugin skulle kunna tänkas ut så här. Jag inleder pluginet med att ge det ett namn. Plugin name är förut enda som jag måste ha med på ett plugin. Jag kan skippa description, version, author och så vidare, men namnet på pluginet måste vara med. I det här fallet så lägger jag på lite variabler på mitt plugin för att verkligen se till att det blir ett stabilt och bra plugin av det hela. Jag berättar att pluginet befinner sig i version 1.0. Jag ger en så kallad textdomain till mitt plugin. Om jag behöver översättning av plugin eller vad det nu kan vara för någonting så är det här textdomänen som det ska gälla för helt enkelt. Vill jag ha någon speciell översättning av mitt plugin så säga att översättningen ska gälla för den här textdomänen, i det här fallet det här pluginet. Jag kan dessutom berätta och skapa mig en variabel som jag kallar för mitt plugin base name som tar reda på vilken mapp som det här pluginet befinner sig i och eh, directory och URL i vanlig ordning. Så på det, med hjälp av de här funktionerna så kan jag då definiera variabler som då ska gälla för funktionerna. Jag behöver då i sådana fall inte använda mig av plugins url hela tiden i mitt plugin därför att jag har definierat mig en variabel som jag kallar för mitt plugin url exempelvis som då innehåller urlen till var någonstans mitt plugin befinner sig. Så när man gör ett plugin så är det inte en dum idé att definiera sådana här variabler. Det underlättar för programmeraren när programmeraren ska sätta sig och skriva kod och det underlättar för själva hanteringen och livscykeln som det här pluginet har. Så det där var lite grejer att tänka på.